Svens otroliga resa. This guy's the baby boy Britten. Whoa. Nu blir det inga julklappar för dig, lilla Sven. Hej då, älgen. Men Sven, vad gör du där? Hashtag roligaste skidutflykten. Och min julklapp till dig är en bil. Emergency, emergency, emergency. Two hours later. Psst. Three hours later. The end. Emergency, emergency, emergency. Bollar. Slut. Va? Nej, inte slut. Sluta.